Det är ett Småland som visar dig sin bästa sida. Det är upplevelsen. Det är inlevelsen. Det är känslor. Det är stort men familjärt. Det är varmt och kallt. Det är 8 seklers historia. Men på närmare håll alldeles nytt och återuppväckt. Lika återuppväckt som du kommer att känna dig. Här är ett slags skönare liv.